Grossisten.com. Kan du bryta ner hur submissionpasset kommer se ut? Det kommer se ut som att jag förklarar för dem ganska mjukt att här är en drill, den här ska vi jobba med. Sen kommer jag tappa humöret för att de är dumma i huvudet. Så kommer jag förklara igen och så kommer det se ut hela tiden. Förhoppningsvis och på slutet så har vi gjort 2-3 tekniker som man får sparra med. Och idén är att man ska göra en ganska lång sparring, inte i ronder. För att jag vill att de ska teknikförbättra, inte intensitetförbättra. Så planen är väl snarare att köra en enda lång sparring på kanske 35-40 minuter. Men att det var 8:e, 10:e minut höjs lite grann i tempo. Så att på slutet så är det högt tempo. Men då har man förhoppningsvis att nu få tempot liksom invant från sin motståndare. Där, rakt ner, där är klart. Bättre. Nu börjar det se bättre ut, nu detaljerar den igen. Nu gör ni rätt, fast åt fel håll. Förlåna Big. Kolla här. Nu gör ni rätt, fast åt fel håll. Det är inte det för att man har dealat på att brottningen för starka människor. Så tar man in och trycker igen. Jag skickar ut massa arm här. Förhoppningsvis snart. Och sen så går ni så här med dem. Sen ska vi driva igenom dem här. Och sen nu la sig för att vara snäll och asig mot sin tränare. Han hade inte behövt göra det. Men jag ska inte fram. Framåt har ett helt ben och en arm att ta emot sig med. Böcker skitkortet på det hållet när ni inte kan ta emot sig alls. Här. Istället för att vrida sig, så bara rakt ner. Det här ja, annars blir det sönder. Oj, klart. Så fortsätter jag ändå att jag har lärt det här. Han tar ju steget redan från början. Nu börjar den bli mjuk, titta. Där kom steget. Så. Jag behöver bara titta på det, för det är reaktionen man får. Här, upp, titta. Amen. Och sen får du 4 poäng. I submission. Ligger bara.
Dagens taskbox. Bra jobb. Så här kommer vi brottas på söndagar. Länge. Skitlänge och successivt höja tempo. Så nu vänder vi att faktiskt rulla och röra på istället för 30 sekunder. Motsatsen till marksparringen här. Länge så ni får lite bollkänsla. Med det sagt, jag tar med tack för idag. Fokus på vad man ska hoppas är väl egentligen... Det är väldigt mycket teknikträning. Inte så jättemycket fys- eller konditionsträning. Den får man sköta själv utöver. Utan den tiden som vi är på kompassen är ju riktigt på teknik. Och då kan det vara att antingen så kör man hela passet stående med boxningsdrillar. Eller så kör man det med fokus på kanske ground and pound. Eller att man kör att man ligger under och försöker loss. Så det är ofta att han i periodvis i block liksom har en fokus på en viss situation som alla behöver bli bättre på i princip. MMA-passet, hur kommer den se ut? Snabb uppvärmning på 10 minuter så att alla är mjuka, alla leder. Och sen så är det bara situationer. Typ topp halvgard mot bur. Den ena måste ta sig loss, upp och loss. Och den andra måste hålla sig mitt eller så. Och sådana varianter. Den ena står med en singel kopplad mot gallret. Och ska ta ner. Den andra ska få ut sitt ben cirkla ut. Och så mycket sådana situationer. Och det är, lördagspassen kommer vara den varianten. Bryr dig inte så mycket om att följa BI på position, bryr dig om att använda gallret, för det är något som du kan träna på hemma. Använd gallret istället. Jag kan undra det också, vad liksom min drivkraft och mitt mål är med det här. Men nu har jag ändå hållit på att träna kampsport i några år och det känns som att det här är liksom lite grann essensen av allt det man har gjort. Man kan alltid förfina delar och välja ut vissa delar som man vill fokusera på. Men någonstans är det här med att få göra allt, att slå ihop det och att det blir lite här ultimata på något vis. Och ska det göras så ska det göras nu, för att sen är det liksom, jag har inte alltid i världen på mig liksom att göra det här, men det är något som ser att jag är ändå 35. Det är det viktiga, man får fightas hela livet, det är inte det, men det gäller att få matcher också. Och att man håller sig hel och man vet inte vad som dyker upp i livet heller liksom. Så det är lite grann det, jag fightas för stunden och gör det här nu och jag kör på så länge jag kan, så länge jag är hel och så länge det finns möjligheter och så länge jag känner att jag utvecklas. När jag tar stopp, då är det liksom, det måste finnas någonting för mig, en drivkraft att jag känner att jag utvecklas. Det är nog den största drivkraften jag har. Och när jag inte gör det längre så måste jag gå vidare och då får jag se vilket håll det blir. Men när det här är, kan man inte uttrycka sig i evigheten, känns som. Men jämfört med mig själv idag och för typ 2 år sedan så har jag utvecklats sjukt mycket på alla plan, ska jag säga. Att dels att jag har fått byggt en helt annan förståelse för vad som gäller just i MMA. Inte bara det att jag har förbättrat mig stående, eller inte bara att jag har förbättrat mig min mark, utan att jag faktiskt har fått någon slags insikt i vad som är MMA. Inte bara liksom en mixad kamp, utan det som gäller om man ska faktiskt tävla på riktigt. Jag har förbättrat mina nedtagningsskills, jag har förbättrat mitt stående, min stance, min trygghet i bakomgarden, mina kunskap om hur man fightas med tunnhandskar istället för boxningshandskar. Jag har förbättrat mitt markgame, min viktbasering, min press, min topp, min sätt att ta mig loss underifrån och styrkemässigt, jag har blivit mycket starkare i hela kroppen. Just nu också när jag kör min cardio-träning så har konditionerna sällan varit bättre än vad den är just nu. Så det är mycket som blir bättre. Jag vill backa in i ryggen och så kommer jag att klappa på tiden.
just precis när man väl får gå in till buren eller ringen eller vad det nu blir, så är det liksom att nu ska det här göras. Äntligen, det är det här jag har tränat för. Det här, nu ska jag prestera. Nu, liksom, nu är det ingen väntan längre. För innan så är det liksom mycket att man blir nervös i det, tycker jag. Det är att man går och väntar på, men man kan inte göra något. Det är som att jag vill bara få det gjort. För att just nu bara kommer man att vänta på, men jag sitter här och kan inte göra någonting åt det här. Att man blir så nervös. Så man väl får gå upp så byts det här till att nu jäklar ska det, nu ska jag göra det. Pride is everything. Stop my gymgrossisten.com.